Det är dags för veckans valfläsk. Sverige har röstat och vi går mot en brutal krigsvinter med svält, plundringar och det potentiella avskaffandet av en femte pappamånad. Men än finns det chans att rätt lag vinner. Utlandsrösterna är ännu inte räknade och från Las Palmas utsatta Swedish Towns rapporteras att flera exilmoderater med hänvisning till klimatet och värdegrunden och strandskyddet bestämt sig för att rösta på Miljöpartiet. Spänningen är olidlig. Eller inte. Och här hemma i Sverige planerar både Sveriges Radio och SVT en oberoende, helt neutral generalstrejk för att markera att man inte kommer att låta den nya regeringen påverka företagets nyhetsbevakning, så som de lät den förra göra det. Inte medvetet, men av födsel och ohejdad vana. Från Miljöpartiet meddelas det att Per Bolund nu ger sig ut på en ny global trehjulingsturné mot fascism för att väga upp det fruktansvärda valresultatet här i Sverige. Den första etappen går till Sydafrika där Bolund kommer att hetsa massorna i Kapstadens fattiga förstäder till en massprotest mot Sverigedemokraterna. I en kommentar till veckans valfläsk säger ANCs talesman Cyril Ramaphosa, jag citerar: "Who the fuck is Per Bolund and why is he coming to our country? He is creating chaos and destruction. Stay the fuck away you damn fool." Slut citat. Centern gör ett katastrofval ute i Sveriges kommuner. Till veckans valfläsk säger Annie Lööf via sin läkare, Dr. Feelgood, att hon mår bra men att hon behöver vila några veckor. Dr. Feelgood tillägger att Annie ser Centerns tillbakagång som en total framgång och att hon ser fram emot att få leda en koalitionsregering bestående av alla partier utom SD. Och att hon på sikt hoppas kunna efterträda King Charles den tredje som rättmätig härskare över det brittiska samväldet. Även Vänsterpartiet underpresterade i det fruktansvärt orättvisa och antagligen riggade svenska riksdagsvalet. Deras ekonomiska talesman Ali Esbati säger att han är mycket besviken över att Donald Trump vann 2016 och att detta antagligen påverkat det som hände häromdagen här hemma. Men att han å andra sidan gläder sig stort åt den senaste kvartalsrapporten från det vietnamesiska jordbruksministeriet som visar på en rekordskörd av både rovor och kronärtskockor. Och som första nyhetsredaktion kan veckans valfläsk avslöja Sverigedemokraternas hemliga kravlista till Moderaterna inför eventuella regeringsöverläggningar. Ett flak stark bock. 6 paket Denniskorvar, 2 thailändska strippor, en diabildsprojektor, en duk och en restaurerad, helt oklippt kopia av Fäbodjäntan från 1978. Och apropå Donald Trump så meddelade den förre amerikanske presidenten att han ger sitt oförbehållsamma stöd till Liberalernas Johan Persson. Jag citerar: "A super guy! The greatest guy of them all! He saved Sweden for all of us." Slut citat. Och från Sveriges Radios arabisk-somaliska redaktion kom nyss en nyhetsbulletin som berättar att Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch, som kanske också blir vår blivande justitieminister, att hon vill bomba Somalia med napalm och att hon hoppas att Salman Rushdie tilldelas årets fredspris. I en kommentar till den sensationella nyheten säger Sveriges Radios vd Silla Bänkö att hon inte har någon som helst anledning att betvivla citatens autenticitet. Och att även om hon inte talar varken arabiska eller somaliska kan hon gå i god för att alla citat stämmer till punkt och pricka. Till sist, partiet Nyans tar plats som vågmästare i flera svenska inlandskommuner. Till veckans valfläsk säger partiledaren Michel Yüksel: "Vi kommer att kämpa mot nedläggning av hotade koranbyskolor och för en utbyggd könsseparerad lokaltrafik. Hela Sverige ska leva, enligt Koranen." Slut citat. Och så sporten. Före detta justitieminister Morgan Johansson meddelar idag att han skrivit på för Dödspatrullen som deras nya coach.
Dödspatrullen leder den svenska skytteligan sedan i våras och Johansson säger att han hoppas att grupperingen ska kunna ta sig ut i Europa under hans ledning. På andra plats i ligan hittar vi även denna vecka Shottaz. På näst sista plats polisen. På sista plats skötsamma medelsvenssons. Och så slutligen vädret. Nu när den svenska valrörelsen är över kommer hela landet att gå tillbaka till normalväder efter flera månaders extremt dito. Det blir 7 grader plus och molnigt, lätt regn och inga ihållande präriebränder. Det var allt från veckans valfläsk för den här gången och kanske för all framtid som jag sa förra gången. Vi får se. Det är som sagt inte gratis att producera det här programmet. Tack för mig. Ja, vilken jävla bajsmacka det blev. Va? Jaha. Ja, okej. Jag förstår.